og regn i nord. Det på grunn av vulkaner. Det holder sjøene, men litt om alt. Ja. Det to flyplassene på øya, sør og nord. De fleste internasjonale flyreiser til sørflyplass. Og det bare noen få til nordflyplass, mest fra Spania. Så det sørflyplass. Det sørflyplass. Det heter Reina Sofia. Og nordflyplass, det heter Los Rodeos. Hovedstaden av Tenerife Santa Cruz. Santa Cruz, det store byen som Barcelona eller Riga. Santa Cruz var oppdaget i 1492 for 1492 году. 1492. Det finnes ca. 250 000 folk bor i Santa Cruz. Santa Cruz også hovedstaden av alle Kanarieøyene. Men hver 4 år hovedstaden går til Las Palmas de Gran Canaria. Denne tradisjonen av endring kapital hver 4 år fordi av ikke gjøre noen av øya opprørt. Du kan også komme til Tenerife med skip. Det stor port, men nå bygging av ny cruiseskip-terminal begynner. Og det operahus. Du kan se på venstre. Ja. Det heter Adam Martin Operahus, eller auditorium. Det ble bygget i 2003. Det veldig pохожий. Like av Australian Sydney Operahus. Det vinterligste sted i øya, vulkan El Teide. Det en av de farligste sovende vulkaner. Og det høyeste punktet i Atlanterhavet. Først klatre var i 1400. Det første klatre var i 1582. Og vulkan Teide 3718 meter høy. Men nå det mye sporer. Det vulkan 3070 meter høy. Men det går 1 meter dypere, ja. Fordi av mye turister, mange turister, der kan jeg. Steinene fra vulkanen da. Så i nå det forbudt å bære stående fra vulkanen og take stående til flyplass av øya. Det ventigste sted i Loro Park en av de største dyreparken i verden. Hvor det mange forskjellige dyr og
står i världen samling av papegojor. Samma большая коллекция попугаев. Så det är det största samling av papegojor. Mhm. Samling av papegojor. Ja. Störst. Siam Park. Siam Park är största vagnpark i världen. Det är ett spår med hastighet av 80 kilometer i час скоростью. Вот такой горки. Det är raskeste vannspår i världen. Och park är väldigt stor. En dag är icke nog till att skänka alla attraktioner. Stranden av Tenerife är av mörk och vit sand. Men mest det är mörk. Det är för det är vulkanen. Men strand Las Teresitas, hvor vi kan se på vänster внизу. Där nere, ja. Men strand det heter Las Teresitas. Det är av vit sand. Det var importent där från Sahara, Afrika. Sand. Песок импортировали, привезли песок из Сахары, из пустыни. Насыпали туда, долго сыпали. Och det är väldigt populärt strand i Tenerife. Det är ner till Santa Cruz. Det är huvudstaden av Tenerife. Det är många fina stränder på öar. Men du tränger att köra på och se dem alla. På norr det är små by heter Ico de los Viños. I denna byn växer drageträd. Det träd är mer än 1000 år gammal och byn är väldigt hygglig. Vad är träd? Vad heter? Träd. Drageträd. Draget. Драконовое дерево. I februari på alla öar sker karneval. Det är näst största karneval i världen efter Rio-karneval. Men vackraste kostymer är i Santa Cruz. Karneval går för en vecka. Det är också observatorium i Tenerife. Jag vet inte mycket om det, men jag vet att Kanariska öarna är väldigt god geografisk position för stjärnövervakning. Почему географически? Географически выгодная позиция, чтобы наблюдать за чем-то в космосе. Befintlighet, это будет позиция. Да? Position тоже можно. Ja, så det är också riktigt. På södersidan är också små by Los Gigantes. Var bor mina familjer. Det är också populärt turiststed, men inte så populärt som Las Americas, men i tider med piraterna. I denna åsene pirater skepp blev römmer till liten länsbymaska. Och Köngeligflate kan icke ta dem för en svart lång tid. Och kommandör av piraterna var legendariske kapten Barbosa. Как будет эти горы? Bergen eller ja, det är nästan som fjorden. Det är småkanalen i där flärene, så du kan icke så piraten skepp går och исчезали. Försvann i den källan.
traditionell kanariske mat kanariske kylling och Kylling. och sjömat paella och olika typer vin. Kanarieöarna är det bästa stället på året och jag föreslår att alla får besöka detta stället eller bli där för alltid. Kas pabēdē urašiet zvejiem, kas pa skaistu ceļu. Да, это klokka. Ja, så det, ja. Nu, vispirināšu. Okej, ja, tusen takk for din presentasjon. Ja, egentlig du kunne, ja, okej, det kan stå der. Og åpent, ja, vær så god med spørsmålene. Spørsmålene på Es jau pajautāju divus jautājumus. bilder, ne? Divus jau pajautāju. Dragontrei, Dragon 3, ja. bija interesēta. Det Så det Dragon 3 är här. Yes. Så Sörflygplatsen är där. Nordflygplatsen är där. Och huvudstaden Santa Cruz är där också. Var ligger de fjällene? Fjällen Los Gigantes är Ja. där. Och där. Och familjen min bor där också. Det mest populära städer i Tenerife är det berg. Kysten. Kysten, ja, det sörkysten. Det är tre populära byn, Las Americas, Los Cristianos och Los Gigantes. Alla norska och skandinaviska och tyska turister är där. Det är väldigt razne. Varierende. Varierande. Forskjellig. För det vulkanen håller alla de sjö. Och det kan regna i norr och där alla kan svömma och sola sig. Och, du kan bli där på stranden och kan se sjön och regn där. Och temperaturer plus 25 grader där och plus 17 där. Så. Det Loro Park, det dyrene parken är där. Mange tiren. Da. Dyrene park, Loro Park, där var men dyreshow. Ну, парк со зверьми, который там. Ну, я, ну, то есть зоопарк, ja? Не зоопарк, там шоу, the stories, Много collection of Papagoer, och Siam Park är där.